Hei! Hei. Hur går det? Jo, det går bra. Hva skal det bli her? Det er underholdsarbeidet bare. Skal jeg sprenge eller? Nei. Det gjorde han da jeg bodde forut. Ja. Hela kvarteret forsvann. Oi da. Hva heter du for noe? En ostmakke. Det er det grøna i det paprika, eller? Ja, det er paprika. Jag kan inte äta paprika! Nej. Jag rapar surt då! Jag har fullt med gas i tarmen! Jag har fått ärva det av min kusin! Han fikk operere bort sin. Han var som en blekkfisk når han fikk ut etter. Kjenner du bra på dette, eller? Det varierer. Det gjør du. Du, hvilken fagforening er du med i? PTK eller ABF? ABF? Ja, jag tänkte la det. Hör du det på Telemar i morse? Nej. Det var helvete vilka svåra frågor han hade. Jag kunde inte nön. Nej. Du vet, förra vecka kunde jag en. Två veckor var svaret. En båt kör med en hastighet av 4 knop mot en brygga. 1 meter från brygga saktar båten ner till 3 knop. Hur lång tid tar det att laga brygga? Kunde du den? Jag slog upp ett. Jag tar 14 där. Jag gör det faktiskt. Snälla, kan inte jag få äta... Va? Vad sa du? Kan inte jag få äta min lunch i fred? Va? Vad förlåt? Jag var inte meningen att störa allt du. Nej. Jag har inte pratat med någon på 3 år sedan katten dog. Och du såg ju väldigt trevlig ut och så satt du ensam och åt. Jag trodde du ville ha lite sällskap. Men jag kan ju ställa mig här borta så stör jag inte, va? Stör jag? Ja, men
Ta det inte så, det är klart du kan stå här, jag menar inte så. Nej, nej, jag förstår precis vad du menar. Det är väldigt många som har svårt för mig. Du, jag kan ställa mig här borta. Här kan jag stå, ser du. Så kan du äta i lugn och ro. Och ifall det kommer någon så kan jag be att han går på den här sidan så inte det klastrar i asfalten när du sitter och äter. Nej, men du. Jag kom hit så delar vi den här sista mackan. Man kan ju inte äta paprika, så.